Yes, Viktor Örneklev, camp manager för Jönköping Södras fotbollsskola. Vad är det vi ser här i bakgrunden? Här är några grabbar, 05-erna, 06-erna, som kör lite tvåprick faktiskt. Härligt. Vad kan du säga om årets upplaga av fotbollsskolan? Vi har ungefär 100 ungar som är här, från åldrarna 7 till 12 ungefär, som tränar på nu måndag till torsdag, lite olika teman varje dag. Och ett exempel på tema, vad har vi för tema idag till exempel? Idag är det mottagningsskott. Tidigare har vi haft lite passning och driva och sånt där. Vi försöker få med alla delarna i spelet. Vad är största utmaningen som camp manager? Det är väl att få 100 ungar att samsas med varandra och se till att de sitter ner när de käkar och inte för mycket vattenkrig. Vad har du själv för minnen från just såna här tillfällen när man var yngre? Det var ju fantastiskt, liksom en hel vecka när man bara spelar fotboll hela dagarna. Så ja, men vi hoppas att vi kan föra vidare den traditionen till de här ungdomarna, att de får en bra start på sommarlovet. Ja, men underbart, du lycka till, kör hårt i veckan. Tack så mycket. Du är inget för grått. Vet du var han är från då?